alltså hur vi skulle liksom formulera oss. Vi kan säga så här att det här var en mycket, mycket jämn match. Det röda laget vann på smakerna, faktiskt. Det gröna laget vann på upplägget på båda rätterna. Det röda laget får ett plus för sin förrätt. Det gröna laget får ett plus för sitt miljötänk. Och det är jättesvårt att skilja er åt, det är bara att konstatera faktum. Men när vi tittar också på hur det har nytänkt och kreativiterat, så att säga, så något stort nytänk var ju inte någonstans, men det var ju väldigt välanvänt lokala skor. Okej. Lokala skor, har ni något lokalt på fötterna? men vi var också väldigt tyckte att vi hade nyttjat de råvaror som vi hade fått på ett alldeles utmärkt sätt. Vi tyckte hemskt mycket om de här grönsaksplättarna för att de var vackra. Vi tyckte å andra sidan att era rotsakshytt var väldigt välsmakande, även om ni hade gömt dem under köttet. Å andra sidan, att man kan hålla på och väga det här fram och tillbaka. Jag skulle vilja säga att det här är jämnt skägg och oavgjord match. Det bästa av allt är att ni har använt lokala råvaror och fått dem smaka kudor. Oj! Det här är som är riksdagsvaret, jämnt skägg hela tiden. Rolf, du får problem. Ja, vi skulle ha haft en opinionsundersökning före. Ja, som plus eller minus peng, tänkte du. Ja, precis. Ja. Nej, men det, vi vill tacka er som har varit här, för det här har varit fantastiskt roligt, och vi har ju på sätt varit fantastiskt. Ja, lugn. Jag tänkte försöka prata bort prisutdelningen här bara. Nej, men det har varit hur man kan använda de här lokala råvarorna på en fantastisk god middag. Ja, väldigt gott. Ja. Köttet var underbart. Det var underbart. Ja, och det här tycker jag, du gör ju faktiskt lite reklam på torsdagarna framöver. Nej, fredagarna. Är lite dyngvind som du. Ja, jag vet. Man är med hemma på sommaren. Ja. Ja, och det här gäller ju att använda det vi har. Absolut. Ja. Jag tycker det. Nu är det så här att vi hade ju då tänkt ge pris, men vi har ju naturligtvis tänkt oss att få en segrare. Ah. Och, ja. Nej, men lugn. Jag tycker det här är ganska rättvist. Ja, det är mer än rättvist, ja. Alltså. Det är inget snack. Alltså så här, tycker jag vi ger båda lagen en jättestor applåd och gratulerar till segern. Och deras pris kommer ju därför att det beror på hur vi röstar den 17. Ja. 19 delar med. Man kan få rösta den 17. Ja, just det. Men ni ska få en liten söt sak under tiden medan ni väntar på resultatet. Varsågod, Maggan. Ja. Lagen fram. Lagen hit. Men låna en man kort sekund. Är det någonting ni vill tillägga? Vi sa just att det röda laget här var köttet bättre. Godare smak. Annars var allting det. Bra. Kött plus på den röda sidan. Men det är menar, det är samma färg. Det har man sett grönt kött. Jo, det har jag sett, och det var inget gott. Peder hade ju en väldigt bra förklaring om varför vi gjorde köttet som vi gjorde. Det tycker jag det kan man få tag till. Varför gjorde ni köttet som ni gjorde? Nej, men just det här med det lokalproducerat kött sådär, så att det blir inte som du sa när det kommer från Ukraina eller någonting, att man oftast vill man banka ut eller någonting, man vill köra välstekt eller så, men nu kan man köra lite medium, man vill ha en tjock skiva så man verkligen ser vilken liksom stekningsgrad det är. Som du sa, när man går på restaurang, beställer du medium så får du en bit som är så här tjock, och så ser du fortfarande inte om man är medium, hur ska du kunna steka medium? Jag har varit i Frankrike och fått en lövbiff som var brun utanpå. Det var liksom fisan för stekpannan. Passade det jäveln att lägga ner här i värmen? Ja. Ja. Vi ger igen en applåd till. Och sen har vi haft en fantastisk jury. Det har inte gått av för hacken. Kom fram, jury. Men de har faktiskt gått där hela tiden. Tittat och funderat. Det mest storartade är att de helt frivilligt har gått omkring i illgröna västar, tycker jag. Ja, och någon skogsnoke typ också. Ja, precis. Och det tog jag. Och vi tänkte överräcka lite present till er. Så tack för att ni har ställt upp här. Varsågod. Det är inte vad man tror, jag är övertygad. Vi ger dem en applåd också. Vi gör så.
Ja, och så vill vi från LRF här i Kramfors tacka allihop som har här tittat. Just hjärtligt ställt upp. Tack ska ni ha. Väl mött. Tack allihopa.